För en del företag förväntar sig mycket mer av kartläggningen. Att man ska få en lång åtgärdslista med massa smarta förslag totalt ner på sista kronan vad det kostar. Men ofta är det ju så att priset på kartläggningen och djupet i den hänger ihop. Och har man inte, vet man inte vad kartläggningen kan ge, så kanske man inte heller ställer samma krav på den som ska göra det. Så att det jag har lärt mig är att man ska passa på att vara en bättre beställare och berätta: de här flaskhalsarna har vi, de här problemen har vi, vi förväntar oss att vi ska bygga ut om 3 år. Så att den som kommer göra energikartläggning kan titta lite extra på vissa delar och se om där finns något problem som har med energin att göra. För att kommer man att bara beställa en energikartläggning så får du en energikartläggning. Men dina förväntningar kanske inte faller samman med den som kommer göra jobbet. Så berätta mer om inte konsulten är tillräckligt bra på att ställa frågor.